Stycken nummer 8, lämnar nio ekipage bakom bilens vingar för V43 och V51. Medeldistans står på schemat. Här kommer lopp fem. De kommer ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Galopp innan bilen släppte för två neverstopper i längst ut i banan för sex medicare request. Sex medicare request till ledningen har i ryggen 3 silling. Där bakom följer också det gör fem and the races over. Fjärde då för ett janky bar, femte tio hot tonight. Tonye, via andra spår 4, Ottensees andra par utvändigt 7, Judi Mowat avslutar via andra spår 9, Birdie Namna. Strax då inför 500 meter 5 minuter på en 17,4. I ledning 6, Magic Request leder igen 3, Seläng. Nu via andra spår som första, 9, Birdie Namna. Andra paret utvändigt där för 4, Ottens Tredje utvändigt 7, Judy Mowat. Tredje invändigt för 5, the Races over Där bakom 1, Jankee Bar. Har sin rygg 10, Hot to Ni. Det är fortsatt där framme med 6, Magic Request i täten. Kommer strax stå inför passeringen 1000 meter. 1000 meter på en 19,0. Första i andra, nio Bird nam-nam, ledar ryggen tre släng, tredje invändigt fem, and the race is over. Andra paret utvändigt fyra, Oten Sisa, tredje utvändigt sju, Judy Mowat. Fjärde invändigt ett janky bar. Där bakom avslutar invändigt gör två never Stopper Sherry. avslutar utvändigt tio hot to Strax då inför femtonhundringen fortsatt oförändrat där framme med har ja då med fem, sex med sex magic request femtonhundringen på en 18,6. Är ja då strax i början av slutsvängen i dagens femte lopp. Sex magic request i täten. Vi andra spår för 9 är birdie namnam Ledder för grenar för tre, har varit utvändigt fem, and the race is over bakom ett, uh, janky bar. In då för upploppet strax med cirka 300 meter kvar. Fortsatt invändigt, sex eh, magic request, via andra spår för nio birdie namnam. Nio birdie namnam via andra spår invändigt då för fem, för sex eh, magic request. Sex magic request invändigt. Ständig press av utvändiga, nio birdie namnam. 9 Nio birdie namnam via andra spår. Litet grepp då för nio birdie namnam den sista biten. Det blir då nio birdie namnam för sex och tre. Ja, Här har vi Kim Backman som kommer upp efter att börja i Jag hörde lite rop borta efter loppet. Var det ni som kör till? Ja, det var jag det. Ja. Ja, Berätta lite. Då. Det var ju inte direkt någon position från början, men det blev bra. Ja, körde som en gud idag. Ja. Är i namn då ojämn? Eller? Nej, det är han inte. Mycket otur och inte så startsnabb. Och kan bara starta i e auto, för han är tramp i Nej, yes. Han har gått det, han är, gör det bra. Jag vet ju, att du har haft både varmt och kallt. Har du fler hästar i stallet? Ja, vi har fyra som startar och så har vi Fylking som är avelsängst. Och han har två märrar så ett föl, så vi är åtta. åtta. <laughs> ja, får höra. Och här har jag. Vad sa du? Per-Jonas Jonasson. Ja, det med att kämpa du också naturligtvis. Jajamän, dagligen. Det är väl, sådana här stunder i alla fall blir man lite uppåt. Absolut, det var så roligt så tårarna kom. Ja. Är roligt att höra. Stort grattis på er! Tack så mycket! Jag vet att Henrik vill inte kliva av för att han är lite så ska inte ställa till någonting.